Här har vi två stycken vinnare. Kan vi se vad ni har vunnit för någonting idag? Bra killar! Bra killar! Hallå! Vad heter du? Alex. Hej Alex, vad gör du? Ser ut som? Jag vet inte. Du sitter och läser Kalanka. Läser Kalanka. Ah, bra. Lägg ut den på typ hemsidan eller? Ja, det här får vi göra. Hej, vad heter du? Jag heter Hugo. Hej Hugo, hur mår du? Bra annars. Börjar du bli trött nu efter några dagars träning? Lite grann. Hallå grabbar, vad gör ni? Varför det? Okej. Fint! Ja. Ja. Det är roligt att filma. Nej, filma. Hej Marcus! Filma inte mig. Nej, jag filmar inte Ara. Hej. Du måste filma min kompis och vad heter det? Hallå, hallå. Sara, titta hit. Gör det ont? Nej då, men det är väldigt. Vill du ha en sig? Jättebra. Ja! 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 Ja, här, hej, hej, hej. Ja, vilka berätta nu då. Är du trött idag? Oj, vad vilka. Ja, där var han. Resultatet, kolla. Tada! Här, du gjorde en kardborreflätta. Hej! Det är bra, Alexander! Höger hand i gud! Jag ska... Det är roligt! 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 Det är roligt!